I veckans blåljus Östergötland. En våldsam överfallsvåldtäkt oroar de boende i stadsdelen Ryd. De allra flesta som anmäls försvunna hittas igen, men polisen saknar fortfarande 31 östgötar. Och en 16-årig pojke utsattes för ett väpnat rånförsök av ett gäng ungdomar. Hej och välkomna till Blåljus Östergötland. Ja, vi som jobbar med programmet märker hur veckorna kan se olika ut när det gäller blåljushändelser. Vissa veckor är det lugnt och länets invånare sover gott om nätterna. Och andra veckor har det hänt massor. Senaste veckan får nog räknas till de mer händelserika. Bland annat skedde en allvarlig händelse här i Ryd. Förra torsdagen mellan 8 och 9 på kvällen blev en kvinna överfallen, misshandlad och våldtagen i Rydskogen. Det skedde i närheten av vändhållplatsen för busslinje 3. Hon fick ett slag mot huvudet som troligtvis gjorde henne medvetslös och gav henne en hjärnskakning. Kvinnan fick hjälp av anhöriga att ta sig till sjukhuset och först vid 11:30 på natten fick polisen kännedom om händelsen och började arbeta med att säkra spår. Vissa beslag har gjorts och förhoppningsvis kan gärningsmannens DNA säkras. Polisen har knackat dörr i området och pratat med vittnen som gjort intressanta iakttagelser. Dessa kommer att följas upp ytterligare. Och efter den senaste händelsen sprider sig oron i stadsdelen. Vår reporter Jonny Gustafsson har träffat boende i Ryd. Ja, jag tycker att det är helt förfärligt eftersom inte man ska kunna gå ute. Hur man vill, att man ska vara rädd och orolig. Speciellt tänker jag på våra yngre flickor, så att säga, som är ute och rör på sig mycket. Det är helt förfärligt här, att det ska vara så. Och det har ju varit, som sagt, var flera incidenter nu. Jag blev själv utsatt för ett rånförsök för lite mer än en månad sedan på ungefär samma ställe. Och det gör mig jätteobehagad typ att det har skett fler och att det har varit allvarligare liksom och så. Så jag blev väldigt rädd typ. Jag tycker väldigt synd. Jag har en syster till exempel. Hon bor inte här men hon bor på ett annat ställe. Och hon är ju väldigt orolig för att gå ut. Nästan paranoid liksom. För att sånt här händer spär ju på skräcken och får mindre människor att gå ut. Och jag tycker det är synd liksom att hon inte vågar gå ut och att de som faktiskt vågar blir överfallna ibland. Man hör på TV ibland de säger att man ska undvika att gå på vissa ställen och röra sig ute mitt i natten. Men det ska man ju kunna utan att man ska bli rädd. En sån här händelse sprids snabbt och boende i området pratar mycket med varandra om det som hänt. Ja, väldigt mycket. Direkt när vi såg det komma så liksom skickade vi det till varandra och så här bara gud vad obehagligt och typ man tar lite osäkert, alltså försöker typ kanske cykla tillsammans från men nu om man ska cykla när det är mörkt eller inte gå ut på promenader när det är mörkt och sånt. Alltså lösningar det är väl med att man försöker hålla ihop, man ska inte gå hem själv. Alltså, och det är jättetrist att man ska behöva känna så för man ska inte behöva vara hotad egentligen. Men gå inte själva eller ha någon alltid i luren eller någon som ska möta dig eller nycklar i handen brukar jag ha. Det är en bra grej. Jag har ju en kompis då som ska gå en självförsvarskurs nu. Hennes föräldrar vill att hon ska göra det. Och jag har pratat med min mamma om det. Och det finns faktiskt på tanken att göra det nu. Jag tror inte man riktigt kan förstå som man eller kille heller. Hur det egentligen är att känna sig hotad. Strax efter klockan 8 i måndags ringde en 16-årig pojke till polisen och berättade att han blivit utsatt för misshandel och rånförsök av en grupp personer på en gångbro över Brokinsleden vid Ekholmens centrum. De var uppskattningsvis i 15-20-årsåldern och 7 till antalet. De misstänkta utsatte pojken för våld och försökte i samband med det att ta pojkens plånbok och mobiltelefon. Polisen behöver tips från vittnen eller från någon som har uppgifter om händelsen. Ring 114 14. Vid 8-tiden på måndagskvällen anmälde en kvinna att hon och 3 vänner utsatts för ett rån i trädgårdsföreningen i Linköping. En smal man, cirka 160 cm lång,
hotade de med ett knivliknande föremål och lyckades komma över en mobiltelefon och ID-kort. Mannen hade svart jacka med luva och en blågul näsduk framför ansiktet. Polisen har sökt med hund i området men utan resultat. Vet du något om händelsen? Kontakta polisen. I veckan presenterades tingsrättens dom i det stora spritbussåtalet där 19 personer såg åtalade för bland annat alkoholsmuggling. Hårdast straff fick den 51-årige huvudmannen som äger det aktuella bussbolaget. Han döms till fängelse i 2,5 år. 10 andra personer döms till fängelse i mellan 6 och 8 månader för att ha agerat målvakter och som åkt med bussarna mot betalning för att säga att det var deras alkohol ifall det blev en kontroll. 7 personer döms till villkorlig dom och samhällstjänst eller böter för att ha agerat målvakter eller för annan medverkan. En av de åtalade frikänns helt. Åklagarna hade också yrkat på en företagsbot på 2 miljoner kronor, men den gick inte tingsrätten med på. Redan i början av året hade polisen fått in flera anmälningar om försvunna personer. En kvinna i 20-årsåldern försvann i Skärblacka och en man i 50-årsåldern försvann i Vikingstad. Båda har lyckligtvis återfunnits. Men vi har kollat statistiken från 1990 och fram till idag och hittat 31 personer i Östergötland som fortfarande är försvunna. Alltså det är att de har försvunnit på något sätt och att vi inte anträffat dem och därmed så står de kvar som efterlysta. Många av dem är ju dödförklarade eftersom det är så pass lång tid tillbaks det här då, så att, men vi har ju fortfarande de som är efterlysta eftersom vi inte har hittat någon kropp. Inledningsvis satsar polisen stora resurser. Man kartlägger vem personen är, om denne kan vara deprimerad eller ha en sjukdomsbild. Kanske inleds en räddningsinsats ihop med räddningstjänsten, Missing People och Hemvärnet. Men sen kan man ju hamna i ett läge när spåren tar slut. Ja, vi satt ju som sagt stora resurser först då och försöker inhämta så mycket information som möjligt. Men efterhand sen, om vi inte tror att det är något brott som ligger bakom, så trappar vi ner resurserna. Men vi har ju fortfarande haft den här kontakten med anhöriga oftast då. Vi har gjort de saker för att vi kan, som vi kan initialt för att eftersöka personen då. Men sen när tiden går så har ju inte vi resurser att fortsätta arbeta med vanliga försvinnanden där vi tror kanske att det handlar om någon form av frivillig basis eller att vi inte vet mer än att det är en försvunnen person och vi inte misstänker något brott. Under 2016 hade polisen 158 anmälningar om försvunna personer i Östergötland. De allra flesta har påträffats igen och är inte längre några mysterier. Det är ju många yngre personer som försvinner och vill hålla sig undan. Och sen har vi sådana som är väldigt mystiska försvinnanden där vi inte hittat någon kropp och där vi kanske egentligen inte vet om det finns något brott bakom. Men det finns ingenting som tyder på det initialt eller under tiden som har gått då. Är det fler kvinnor eller män som försvinner? Det har jag faktiskt inte heller någon egentligen uppfattning om. Men min gissning skulle nog att det är fler män. Polisen skiljer på försvinnanden där man kan misstänka att det ligger ett brott bakom och försvinnanden där personer kan tänkas hålla sig undan frivilligt. Vi har exempelvis försvunnen Lollo i Valdemarsvik som polisen rubricerar som människorov och där förundersökning fortfarande pågår. Men i fall där personen är försvunnen och man inte misstänker brott trappas resurserna ner tills det kommer in nya intressanta tips. Daniel berättar om ett gammalt fall som plötsligt blev aktuellt igen. Det är en person här, en svensk man som var försvunnen sedan över 30 år tillbaka i tiden. Och vi fick ett tips här för ett par tre år sedan om eventuellt vart den här personen skulle kunna finnas i så fall. Och då helt enkelt så hyrde vi lite utrustning för att kunna såga ner lite sly och sånt och sen tog dit en grävare för att gräva upp en viss yta där för att se om vi hittade den här kroppen. Nu gjorde vi inte det i det här fallet tyvärr, men det bevisar ändå på att vi kommer in intressanta tips så agerar vi på dem och tar det på allvar. För som vi har varit inne på tidigare så är det jätteviktigt för de anhöriga att få någon form av slut på det hela.
leva i den här ovissheten måste vara hemsk. Räddningstjänsten fick det hett om öronen under tisdagskvällen när det började brinna i ett soprum på Breda vägen i Norrköping. Branden kunde släckas snabbt, men tre trapphus var kraftigt rökfyllda. Dock behövde inga lägenheter utrymmas. Eftersom det finns misstankar om att branden kan vara anlagd inleddes en förundersökning om misstänkt mordbrand. En seriekrock inträffade på Hamnbron i Norrköping under onsdagen. Fem fordon var inblandade i olyckan, men ingen av de sex personerna som satt i fordonen ska ha skadats allvarligt. Enligt uppgifter från räddningsledaren på platsen ska en av bilarna ha kommit från Saltängsgatan och kolliderat med ett fordon på Hamnbron. Det är inte klarlagt om någon bär skuld till olyckan. Under onsdagskvällen blev en kvinna påkörd i stadsdelen Vilbergen i Norrköping. Hon skadade benet vid olyckstillfället och fick föras med ambulans till sjukhuset. Kvinnan är i 70-årsåldern och enligt en bulletin från Region Östergötland är hon lindrigt skadad. Men hon fick tillbringa natten på sjukhus för observation. Under helgen grep polisen en misstänkt sexköpare som befann sig på ett hotellrum tillsammans med en kvinna. Enligt hotellen i Norrköping märker man att prostitution ökar kraftigt och branschen försöker samarbeta för att varna varandra för misstänkta kunder. Mannen som greps i helgen riskerar att få böter, men även fängelse i upp till ett år finns med i straffskalan. Polisen vill inte avslöja hur man kom mannen på spåren, men enligt jourhavande förundersökningsledaren skedde det genom både inre och yttre spaning. Och med det är veckans avsnitt av Blåljus Östergötland slut. Glöm inte att du kan se våra program på YouTube eller kika in på vår Facebook-sida. Där kan du även skriva till oss. Ha det gott, så ses vi igen om en vecka.